Hej, jag heter Niklas Berntsson och jag är en av grundarna och delägarna till mäklarfirman Eklund Stockholm New York. Just nu sitter vi på vårt kontor här i Göteborg som vi slog upp portan med 2017 när vi började försäljningen utav Karlatornet tillsammans med Serneke. Vi är den mäklarfirman som säljer de lägenheterna högst upp i tornet på 250 meters höjd med utsikt över hela Göteborg, nästan hela vägen till London för den delen. Där kostar en lägenhet 66 miljoner kronor. Och där är lite våra nisch. Vi säljer de mest exklusiva objekten i hela Sverige. Det som är ganska lustigt med ett varumärke som vårat, som står för väldigt mycket high-end och lyx, det är att det faktiskt räcker att ha oss som mäklare för att få bättre betalt för ditt hus. Därför har vi mäklare på plats här som hjälper till att sälja de mest exklusiva husen ut med hela västkusten. Jag tänkte att jag ska ta med er på en liten runda på kontoret så ni får se lite grann hur vi har det här i Göteborg. Här sitter vi. Det är här vi skapar alla miljonerna för företaget. Välkommen in till konferensrummet, där magin skapas. Sen vi öppnade kontoret här på västkusten så har det gått så fantastiskt bra att nu behöver vi flera mäklare. Till och med någon som skulle kunna tänka sig vara kontorschef för att styra kontoret. Mest kända är vi kanske för min kollega och partner Fredrik Eklund, som är känd från Miljondollarlistning i TV och som säljer de mest exklusiva våningarna på hela Manhattan. Vi åker dit rätt ofta till New York för att hämta inspiration till Sverige för att sedan applicera dem i våra byggnader, till exempel Karlatornet. Tack så mycket för att ni kom på besök och kom gärna tillbaka om du ska sälja ditt hus eller kanske vill börja jobba tillsammans med mig. Var inte en främling.